Hej hej och välkomna till min kanal på YouTube. Idag så är det typ bara en vanlig morgon idag, men också om det här är en liten smilla jag en fluga i bakgrunden som man kan se i min förra video, men även jagaren, men ja, om ni fortsätter titta på den här videon så kommer jag visa er en grej som är faktiskt med YouTube, som är typ, det är som en sneak peek på en video som kommer komma. Så är ni redo nu? Om ni såg det så vet ni vad det är. Smilla fortfarande crazy. Men om ni såg bilden så vet ni nog vad det kommer vara för något. Och det kommer vara allt för den här videon. Och ni får vänta tills den andra videon kommer. Så kommer ni se vad det är för något. Men det är allt för videon här idag.